Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så är det söndag och jag tänkte att vi idag ska ha en self-care-dag. För att jag är hemma själv och har varit väldigt stressad den senaste tiden och vill bara pyssla om mig själv och allt runt omkring mig, typ min lägenhet exempelvis. Så det är det helt enkelt vi ska göra idag. Och jag har precis kommit hem från gymmet. Och det har varit jätteskönt att få svettas ur massa såhär olika känslor och tankar och ditt och datt liksom. Tömt ut massa, så har jag lyssnat på poddar och såhär, ja, jättehärligt. Så nu ska jag hoppa in i duschen tänkte jag. Jag ska skrubba kroppen, skrubba bort all gammal brun utan sol. Och så ska jag ikväll, eller i natt, sova med en ny brun utan sol. Hur härligt. Jag har hårinpackningar och massa sånt där. So let's go. Från typ i somras så berättade jag att jag mår så illa och är helt yr. Och det här är någonting som har pågått alltså sen i somras, så minst 3 månader liksom. Och då insåg jag kanske att kan det vara järn som jag behöver? Och jag har nu börjat ta järn och jag tror faktiskt att det börjar funka. Jag har bara tagit, alltså det är typ 3:e dagen eller någonting. Men jag känner redan att okej, det är lite bättre faktiskt. Nu ska jag ta och hitta någonting att ha på mig. Och eftersom att jag är hemma idag så vill jag ha någonting bekvämt. Så jag tänker mjukiskläder och passande nog så är den här videon i samarbete med Naked. Så att jag ska ta och visa er några olika myskläders outfits för er. Jag kommer länka alla plaggen i beskrivningen. Så ska jag då ta och välja en av de outfitsen och ha på mig idag. Och givetvis har jag en rabattkod och det är 20LISA som är 20% rabatt på allt förutom rea helt enkelt. Så nu sätter vi igång. Så först ut så har vi den här outfiten med ett par leggings och en cropped tröja helt enkelt i grått med de här detaljerna här. Superfint, jag gillar att det är långa ärmar. Superduper mysigt och tunt, vilket jag gillar. Nästa set är det här stickade setet med en tröja, också lite cropped, och sen dessa shorts till. Alltså kolla vad fint. Alltså den här färgen, jag älskar lila verkligen. Superhärligt. Och jätteskönt stickat liksom. Det sticks liksom inte alls. Sen så har vi det här stickade setet med ett par långbyxor med liksom att det går ut lite där nere. Vi har den här kroppade tröjan med liksom oversized liksom ärmar. När man alltså, så härlig. Jättemysig verkligen. Jag är så redo för höst nu liksom. Dricka varm choklad, kolla på en film, ha mysiga kläder på sig. Nästa är mer utav en pyjamas, men givetvis kan man ju gå runt hemma med den. Alltså det är jätteskönt. Det är då en långbyxa, en oversized skjorta. Superfint. Jag vill ha en sån här, ett sånt här set väldigt länge. Man kan bära det tillsammans eller så kan vi bära det för sig. Liksom byxorna till typ ett vitt linne eller bara gå runt med den här som en klänning. Alltså väldigt versatile och
luftigt och härligt. Och sist ut, detta setet var det som jag var allra mest taggad över, för att jag har velat ha ett sånt här typ av velour-set väldigt länge, med såna här vida ben. Och alltså kolla på det här, hur fint, och alltså färgen, den är verkligen så här klarblå och jag älskar det. Så här har vi det helt enkelt, wow, alltså så mysigt verkligen. Och byxorna är höger midjan, vi har tröjan. Alltså wow. Så det här blir verkligen det jag har på mig idag. Och som sagt, allt ligger länkat i beskrivningen. Slänga skräp och hämta upp min mat som jag beställt. Jag ska ta och färga mina ögonbryn. De har blivit lite orangea från brunda sol. Så att det ska vi fixa. Men inte för mycket mörkare. Så att det funkar bra till mitt jätteljusa hår. Nu ska jag springa ner till affären och köpa lite snacks till ikväll, för jag vill se på en film. Det har hunnit bli mörkt. Klockan är 6:30. Och jag ska plocka fram lite snacks och dricka och så. Jag har suttit framför datorn ett tag. Dels så har jag redigerat en video och lagt upp. Sen har jag fixat med en annan grej som alltså är superkul och som jag har längtat efter så himla länge. Och det kommer ni få veta inom kort. Det blir i alla fall ostbollar och parmesanchips. Märks det att jag gillar ost eller? 'Cause I do. Jag ska sätta på Love is Blind, för jag har inte sett klart det. Och jag började kolla klart nu för några dagar sedan. Så jag ska fortsätta med det. Det är så knepigt nu när Carl inte är hemma, för då kan jag inte riktigt kolla på det som jag skulle vilja kolla på, för att vi kollar på saker tillsammans. Bland annat You har ju kommit en ny säsong som jag gärna vill kolla på. Liksom kolla på en sån här lovey-dovey, ni vet, kärlek, oh. Nu är det dags för Dr. Pimple Popper. Alltså, är jag weird? Eller är jag weird? Det finns någon som heter Dr. Pimple Popper, 12 Pops of Christmas. It's showtime. Dags för brun utan sol. Jag ska borsta tänderna innan. Eller för att se, jag ska inte busa mitt ansikte tror jag. Here we have the secret cabinet. Jag ska ta den här idag. Saint-Tropez. Let's do this. See you in a bit. Och jag ska bara lägga på över kroppen.
Because I'm lazy. There we go. Jag har lagt bruntonsol på överkroppen. Har lagt lite på näsan. Jag har inte lagt på ansiktet denna gången för att jag håller på att prova ut en ny... alltså kräm för att göra... jag vet inte ens vad det heter. Self-tan kräm. Något sånt där. Gradual tan. Och se om jag märker någon skillnad. Alltså de märker inte vara så bra alltså. Nej. Jag har haft en väldigt härlig dag faktiskt. Glöm inte min rabattkod hos Naked. 20Lisa för 20% rabatt. Och unna er ett härligt mjukisätt eller så. Alfons? Nej, det var Kasper. Sorry. Bakifrån så ser ni likadana ut. Ja. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!